Du behöver en symaskin, 1 eller 2 tyg, knapp och nål, kniv och sax. Börja med att klippa ut 2 bitar ur ditt tyg. Måtten på mina bitar var 35 x 25 cm. Klipp sen ut en tygbit som är samma bredd som basen och en valfri höjd. Jag gjorde min 20 x 25 cm. Hålla en av sidorna som är 25 cm breda på alla 3 bitarna. Du kan antingen välja att nåla och sy som jag gjorde eller använda textil. För att sätta ihop basen och fickan, lägg en av basbitarna med den fula sidan ner mot bordet. Lägg sedan fickan ovanpå med den fula sidan ner mot bordet också. Lägg sist den andra basbiten ovanpå med den fula sidan upp ifrån bordet. Alla fållningarna ska vara på samma kortsida, men de ska vara i kant vid den motsatta kortsidan. Nåla ihop längs alla sidor förutom den fållade sidan och sy sedan runt alla de nålade kanterna. Vänd fodralet rätt, men var noga med att fickan kommer på rätt håll i vändningen. Klipp ut en liten tygbit på ungefär 10 x 15 cm. Hålla alla kanterna genom att nåla och sen sy runt hela biten. Sy fast kortsidan av biten på mitten av baksidan av ditt fodral, ungefär 7 cm ner från öppningen. Sy sen fast knappen på mitten av framsidan av ditt fodral, ungefär 5 cm ner från öppningen. Vik över den lilla biten och markera där knappen är. Skär ut ett hål som är lagom stort för att knäppa knappen.